morfar. Nu kan gammelmorfar få låna sin lilla elvira. Ja, det ska vi göra då. Ja. Så där, ja, och se. Nu får du se. Säger du pappa, är hon lik med då? Ja, jag kan inte svara det. Det är lite svårt att säga. De är så små. Ja, det är så litet alltså. De ändras så fort då. Liten och gullig var de i alla fall. Och så små fina fyra. Ja. Så lugn och snäll. Och det är hej. Åh, du sprack jag. Ja, jag fick se det. Så det var bara gubbe. Vilka väger du nu då? Ja, vad vägde hon? 4 år. Jaha. Det bär iväg. Ja. Så är det vart född då? 3 meter väg. 3. Vad växte? 1 kilo. Ja, men ja. Duktig flicka. Ja. Och jag gäspar. Så du hamnar i knä på gammelmorfar idag. Ja, det är jag redo. Det var ju så på det kanalerna. Så den här. Det syns här. Vilken som sitter i vitt. Nu är jag glad. Ja, nu var jag glad. Jag är så glad. Nu skrattar Nu skrattar jag. Det var roligt. Och ryckte. Ja, vad roligt. Då skrattar jag åt er.